Vi tutar vidare här och det jag vill ha nu i min MP3-spelare är en volymknapp så jag kan höja och sänka volymen. Och så vill jag ha en sån här pan-knapp också, en slider som gör att jag kan panorera ljudet ifrån höger och vänster högtalaren och sådär. Så det första jag vill göra är en volymknapp. Om vi börjar med att titta på layouten som jag har på min skärm här, så ser ni här uppe att den här layouten heter Krille. Ni kan ju få flasha sig ut på lite olika sätt och här har vi de olika varianterna av layouter vi har att välja på. Så det jag brukar göra är att utgå ifrån developer och dra igång developer-typsnittet och sen så drar jag in en timeline på mitt, jag dockar in den helt enkelt här. Så det är det utseendet som jag gillar, men ni får välja precis vad för utseende ni vill. Jag ska nu dra in en slider här och slidern är en av objekten som finns i vårt library. Så vi drar in en slider och sen så kan vi dra in en label och säga att labeln ska vara volym. Det här är bara en text som ska synas, så den här volymen behöver vi inte tänka på att ge ett instansnamn eller sådär. Enda att tänka på är att underdelen på knappen måste kunna gå över här så att vi inte flyttar på reglaget så att man inte ser texten volym och sådär. Okej, sliden då. Den ska vi hålla på och gräma nu. Det är ju en slider och för att följa våran namnkonvention som vi har kommit fram till så kallar vi den här för SLD Volume. SLD kan stå för slider och volume, ja, så vet jag vad det är för någonting. SLD Volume, ja, då ser jag lätt i koden att det här är en slider som motsvarar en volume. Sen ska vi då fylla i lite siffror här nere. Jag tänker mig att om den är på ingenting så att säga så kan vi säga att den är på 0. Maxvärdet för den här sliden kan vi säga är 1, så vi varierar mellan 0 som är inget och 1 som är max. Snap interval, ja, det är liksom hur tätt på den här linjen som den här ska kunna fastna så att säga. 0,01 så ger oss 100 stycken fasta lägen på den här och det kan väl låta stämma. Tickintervallet, ja, om vi skriver 0,2 där till exempel så ser ni att det kom lite prickar ovanför här. Det är hur tätt eller per vilka intervall vi vill att de här prickarna ska dyka upp. 0,2 ger oss ganska många prickar så det tycker jag stämmer. Sen slutligen, vilket value som ska vara default för den här? Ja, att sätta ett value på 0 så blir det ju normalt tyst om man spelar i luren, så det låter inte kul. 0,5 så sätter vi volymreglaget i mitten och det tycker jag kan stämma väl. Nu har vi fixat i ordning den där volymknappen, så nu ska vi ta och sätta igång att koda lite grann. Jag brukar göra så att jag alltid först tar och drar in de grafiska komponenterna som behövs och efter det så tar jag och skriver koden som behövs. Vi har ju dragit in en volymknapp och för att kunna känna av om något händer med den här volymknappen behöver vi naturligtvis en eventhanterare för det där. En eventhanterare för SLD Volume. Ska vi nu lägga till och den här sliden, ja, det är ju just en slider och en slider har ju ingen, det är ju inget mouse-klick vi väntar på. Det är en speciell event som vi väntar på och den eventen heter slider event. Så det är slider event som vi väntar på. Och det som vi väntar på vad det gäller denna slider event är en property som heter change, det vill säga när vi ändrar sliden, när vi drar i sliden så kommer vi att snappa upp den händelsen och det vi vill göra är att anropa en funktion som heter change volume. Eftersom vi nu ska använda oss av en slider event så behöver vi importera funktionaliteten för det där också. Vi säger import fl.events. Slider event för att ge Flash tillgång till
till just en slider-event. Hur ska vi då göra för att ändra volymen på det här? Ja, när man inte riktigt vet så tittar vi på dokumentationen. I dokumentationen så finns det någonting som heter en sound transform. Och om vi tittar på de olika publika och privata metoderna som finns för en sound transform så ser vi att en av de publika metoderna som vi kan hantera med en sound transform är just en volume. Och volymen är ju det vi ska ändra på så att vi kommer att behöva använda oss av en sound transform objekt. Så vi hoppar tillbaka till våran kod och hanterar det för att kunna använda oss av en sån sound transform. Jag skapar mig en var s transform och s transform ska vara av typen sound transform. Och i och med att jag skriver det så ser vi att Flash automatiskt importerar funktionaliteten för det där. I annat fall skulle vi behöva skriva den raden själva. Och soundtransformen ska ju såklart vara en new soundtransform. Vi har nu skapat oss ett objekt som kan hantera den här ljudförändringen. Och funktionen change volume kan vi nu skriva faktiskt. Vi skriver på function change volume och change volume får ju precis som alltid annars en event till sig och den eventen som vi får in är en slider event och funktionen som hanterar volymen ska inte returnera någonting, det vill säga den returnerar en void. Och det vi då ska göra i change volume. Ja, vi har ju en slider som innehåller ett värde någonstans mellan 0 och 1. Och det var inte helt taget ur luften det här att vi ska ha just ett värde mellan 0 och 1. Därför att våran sound transform önskar att få ett värde mellan just 0 och 1. Den vill kunna reglera volymen mellan 0 och 100% så att säga. Och 0 betyder ingen volym och 1 betyder maxvolym. Så anledningen till att vi ville att våran slider skulle ha ett maxvärde på 1 är just det faktiskt att soundtransformen vill ha just en etta om det ska vara full spruta på volymen. Så, våran slide volume har ju ett visst antal metoder. Bland annat så har den ett value. Value är den den platsen på sliden vi befinner oss på för tillfället, 0,5 till exempel om vi är på midden. Och den här slidens volym, alltså värdet på den här volymen, vill vi nu spara undan i våran sound transform. Sound transform.volume. Om vi hoppar till dokumentationen. Så ser vi det att en av de publika metoderna vi har är just en volume. Där. Där. Volume är en av de grejerna som vi har och som vi ser så är det en siffra mellan 0 som betyder tyst och 1 som betyder full spruta på volymen. Så om vi bara hämtar in värdet på våran slider och ger den till vår sound transform så har vi då placerat värdet som vi vill använda oss av. Men värdet som vi har måste ju vi ju placera på våran ljudkanal också för det är ju faktiskt ljudkanalen som spelar upp våran låt. Vi kan ju ha flera olika ljudkanaler igång och för att visa på att det är just den här ljudkanalen som ska få just den här volymstyrkan så behöver vi komma in i våran channel och i våran channel är det sound transform som vi vill hantera och den sound transformen som vi vill så att säga lagra undan i objektet är ju våran S-transform. S-transform som är våran publikt nåbara sound transform. Och det vi har gjort är alltså att vi har tagit och gjort en slider. Sliden har ett value och det valuet sparar vi undan i våran splitter nya
Sound Transform-objekt. Nämligen under volymen i den här Sound Transform-objektet. Och sen så säger vi att det här Sound Transform-objektet ska vi skicka till vår ljudkanal. Och på det sättet så kan vi då få en volymratt att fungera. Tiden har kommit att testa det där. Så vi kör igång vår flashfilm och trycker på play-knappen. Och vi ser att play-knappen fungerar fortsatt. Sänker volymen så hör ni kanske eventuellt att det inte låter så mycket. Tar vi på volymen lite grann. Så låter det mer. Och så sänker vi ner volymen så låter det betydligt mindre. Kan vi stoppa den där också. Så, vi har gjort en volymknapp som fungerar och nästa grej som jag vill ha är ungefär samma sak. Jag vill ha en pan också. En pan gör att jag kan panorera ljudet mellan höger och vänster kanalen. Och även pan gör vi med en slider. Så vi drar in en slider till på våran stage. Dra in en label på den där. Säger att våran label ska vara pan exempelvis. Ska vi skriva in pan och eftersom det där bara är en label så behöver vi inte fundera på att ge den ett instansnamn. Vi kommer ju inte att behöva referera till det objektet någonstans. Så där, men vi ska nu konfigurera vår slider som ska då hantera panoreringen av ljudet. Ett namn på SLD Pan känns på sin plats och vi skulle kunna berätta lite andra saker här. Exempelvis att maxvärdet på den här ska vara 1. Max åt ena hållet och minimum blir ju max åt andra hållet, det vill säga minus 1. Vi kan ha lite olika snap-intervall på den här. 0,1 borde fungera. 0,4 som tick så att vi får likartat mot tidigare. Och default value på en nolla blir bra därför att då har vi centrerad volym när vi börjar uppspelningen. I vanlig ordning så behöver vi nu hantera den här sliden. Så vi tar och skriver en SLD pan.add event listener. Och eventen som vi letar efter är en slider event. Och i vanlig ordning är det change som vi väntar på. Observera nu att i och med att vi redan har funktionaliteten för att göra en slider event så behöver vi inte importera någonting. Funktionen som vi ska anropa kommer att heta changePan alldeles strax. Det är den funktionen som vi ska hantera den här ljudförändringen med. Så vi tar väl och skriver den funktionen. Function changePan. Och den här får in en event, närmare bestämt en slider event. Och funktionen ska inte returnera något, det vill säga den returnerar void. Och sen är det dags att göra själva funktionen. Frågan vi naturligtvis ställer oss är hur gör man det då? Och svaret på alla frågor finns i dokumentationen. Så vi hoppar till dokumentationen och ser att vårat Sound Transform-objekt, det är ju Sound Transform som vi befinner oss i. Vårat Sound Transform-objekt har faktiskt funktionaliteten Pan. Så Pan är något som är känt av Sound Transform. Och på samma sätt som jag använder Volume för att sätta volymen så använder vi Pan för att sätta panoreringen av ljudet till höger och vänster. Som vi ser i den korta beskrivningen av funktionen här så används ett värde på minus 1 som betyder full spruta på vänsterkanalen upp till 1 som är full spruta på högerkanalen. 0 betyder full spruta på båda kanalerna. Så, nu bör det inte vara några problem att få in den där. Det som vi ska hantera är ju först och främst hämta in värdet från våran panorerare. Och panoreraren kallade vi ju för SLD Pan och värdet vi är intresserade av är just
value. Så value på den där ska vi då ge till vår soundtransform. Så soundtransform.pan är då lika med den här sliden som vi har skapat. Så sliden kommer att generera en siffra mellan minus 1 och 1. Och den här siffran ger vi då till våran strandsform.pan. Och i vanlig ordning så ska vi då lägga den här ljudförändringen ut på ljudkanalen. Med hjälp av channel.strandsform är lika med våran strandsform. Så där. Vi har nu gjort funktionen som tar hand om eventet att någon vill dra i den här sliden. Och det den sliden-funktionen ChangePan helt enkelt gör är att den tar reda på vilket värde som finns på sliden och sen så skickar den ut det värdet på ljudkanalen. Se att jag har skrivit fel här. Vi ska ju använda oss av en sound transform såklart. När jag tänker på det med dessa sliders så finns det faktiskt en sak till. Om vi markerar volymsliden och tittar på de parametrarna som vi kan ge till en sån här slider så finns det en option som heter live dragging. Om vi klickar i live dragging på både slide volume och på slide pan så får vi nämligen en liten annat beteende av de här knapparna. Live dragging innebär att under tiden du gör förflyttningen av volymen skickas konstant signaler som berättar vilket värde knappen har. Som vi hade förut, om vi inte klickar i den här live dragging så mäts så att säga värdet av när vi släpper musknappen och om vi ökar eller minskar volym eller drar panoreringen åt något håll så vill vi troligen i så att säga realtid höra skillnaden. Så jag tar och fyller i live dragging på den där och sen tittar vi på koden och ser att det vi har gjort är att jag har lagt till en eventhanterare för volymen och en eventhanterare för panoreringen av ljudet. För att klara av det där med att hantera volym och panorering av ljudet behöver vi skapa oss en sound transform. Det är just den här sound transformen som både volym och pan-funktionerna använder sig av. När vi ändrar volym eller pan så är det då via sound transformen som hanteringen sker. Så hanteringen sker genom att vi ändrar på någon slider och sen så ser vi till att i funktionen hämta in värdet som finns på sliden och applicera det på ljudkanalen. Vi testar. Vi ser att MP3-spelaren fungerar och ljudet spelar och i och med att vi fyllde i live dragging så ökar och minskar volymen när jag rör knappen och det här lär ni inte kunna höra, men nu panorerar jag ljudet till vänster och så panorerar jag över ljudet till höger högtalaren med tanke på att ljudet när man pratar är av typen mono så lär ni inte höra någon skillnad, men jag gjorde det. Ni får ta mitt ord på det helt enkelt. Så där, vi har gjort volymknappar och vi har gjort en liten panorering höger och vänster också och det var det jag ville hinna med.